Asmodee slår förväntningarna och börsen väntas ta nya rekord på indexnivå. Välkomna till Börsfrukost. God morgon, välkomna till Börsfrukost. Det är den 4 augusti. Idag har jag med mig äntligen tillbaka Peter Hedlund, analytiker på EFN. Tackar, kul att vara tillbaka. Ja, det har hänt saker även när du har varit borta. Det har varit väldigt, volatilt, framförallt i techsektorn. Jag såg att den fortsatte upp med Microsoft, Alphabet, Meta upp ungefär 4-5%. Ja, verkligen. I USA har det ju svängt oerhört, men även här på hemmaplan. Vi såg ju Securitas största nedgången på 20 år på sin rapport. Vi hade AAK, vi hade Axfood, normalt stabila, trygga bolag som också de får en rejäl smäll. Så att, sommarbörsen, den ger den tar. Ja, och igår hade vi ett rejält nedställ i AstraZeneca helt plötsligt på bud- eller fusionsrykten med Bristol Myers Squibb. Ja, det har ju varit en del bud i kanske de mindre bolagen framför allt och sånt där. Men här är det anmärkningsvärt att det handlas ner, var det 9 eller 10% på ett rykte utan att man vet prislapp. För jag menar, även om man inte gillar att det här ska bli en fusionssamgåendet så vet man inte vilket förhållande det skulle vara. Det kan ju vara en attraktiv prislapp på det. Det har varit helt totalt tystnad från alla parter i den här affären, men nu ser aktien upp och rekylerar upp en 2,3% ut i öppningen. Det vände väl upp lite i USA, men jag håller med, det var en enormt kraftig nedgång på saker som fortfarande kanske är mer på ryktesstadien. Men vad vet vi? Ja. Asmodee kom in. Det ser ut att vara en bra rapport över hela linjen. Jättebra rapport. Växer 20% organiskt, vässar marginalen. Om man ska peka på någonting så är det väl att de egna spelen växer bara 2%. Och här har det varit lite klent tidigare också. För det är mycket de här samlarkorten med Pokémon i spetsen som driver tillväxten. Här i kvartalet så har man då sitt egna spel Star Wars Unlimited som är samlarkort då. Var lite svagt av timing-effekter mellan kvartalen. Ja. Medan brädspelen faktiskt växte tvåsiffrigt. Så att det var väl, både positivt och negativt kan man säga. USA är enda marknaden som minskar så att överlag är det en väldigt bra rapport. Ja. Du tror, vad känns det? Aktien ska upp på den här rapporten? Eller på den här? Ja, upp ska den definitivt. Så det är alltid svårt att säga hur mycket då. Det lär väl röra sig mycket under dagen också. Men det skulle nog kunna bli upp en 10% kan jag tänka mig. 5-10. Kul. Jag tänker vi ska prata lite mer spelbolag och efter öppning. Vi hinner med några telegram också. Det kommer en del amerikanska rapporter. Bland annat så kom Berkshire Hathaway igår. Det är egentligen ingen jättesexig läsning eftersom de inte kommer med sina förändringar i sina innehav förrän de filar sin 13F-filing som brukar komma 45 dagar efter själva rapporten. Men man återköper aktier, man har fortfarande rekordstor kassa på $400 miljarder, så det blir spännande att se hur de ska sätta den i rörelse. Sen hade vi Palantir, det lite kontroversiella bolaget som kom med en väldigt stark rapport igår. Vinsten ökade med 215%, intäkterna med 93%, och man höjer intäktsprognosen för helåret, intervallet mellan 8,15 till, man höjer det från 7,65 till 8,15. Och Alex Karp som är vd, han säger att den här fortsättningen kommer man se åtminstone 18 månader framåt. Den rusade 15% i efterhanden. Det är ett ganska häftigt bolag det där. Det är det, och den har varit oerhört dyrt för det. Det var ju uppe på 100 gånger försäljningen där ett tag. Sen är kursen då gått lite sämre, men sen presenterar de såna här kalassiffror nu. Så det är klart att värderingen faller ju snabbt, men det är fortfarande väldigt dyrt, runt kanske 35 gånger försäljningen nu. Ja. Och sen det ganska mindre bolaget Snap som har då den här tjänsten Snapchat som många kanske känner till, som barn använder. De kom med en rapport igår som var lite bättre än väntat. De växer sin prenumerationsaffär, vilket är lite spännande. De har alltså inte bara jobbat med annonser utan nu vill de också ta betalt för sin tjänst. Och det har man lyckats med. Man har fått upp 25 miljoner användare. Och det här är både på att man betalar för prenumerationer men också att man har en tjänst som heter Lens som är ett par glasögon som vi ser här på bilden. Ser ju rätt galet ut. Vi får se hur populärt det blir. Jag vet inte, har du testat sådana här glasögon? Nej, men för prislappen 2000 pund så ska det nog vara ruggigt bra. Ja. Måste ha se framtiden för att det ska vara värt de pengarna. Ja,
vi får väl se. Den aktien var upp 8% i efterhanden, men den är ner 40% på helåret. Och det här har varit en sån här långkörare med att man ska försöka vända om det här bolaget. Vi får väl se vad som händer där. Nu har börsen öppnat och börsen fortsätter upp i Stockholm. Vi har ju slagit nya rekord på indexnivå under ett tag nu och börsen ser väl upp och öppna upp 0,6 på den bredare linjen. Asmodee får verkligen betalt för sin rapport, upp 7%. AstraZeneca som sagt rekylerar upp 2,2%. Annars kan vi titta på storbolagslistan, så är det väl Boliden, ABB, Sandvik. Det är såna här bolag som faktiskt brukar gå nu lite i takt med AI-bolagen. Vissa av dem har liksom fått en slev av den slängen. Ja, det är all time high, det är hås på börsen, det är ingen snack om den saken. Men det liksom kommer de här fickorna av oro med mjukvara, med AI-utrullningen, inte minst i Sydkorea. Då har det varit också, apropå de här stora slagen, så har det helt brutala slag där med Samsung och SK Hynix bland annat. Ja. Men nej, det är fortsatt positivt. Sen vet man inte hur det är med Mellanöstern och Trump heller. Ena dagen så är det ju fred och ska Hamas dessutom lämna in sina vapen. Vi får se om det blir så, eller om det återigen bara är Trump som är ute och pratar varmluft. Jag tänkte vi skulle kunna titta på en agenda som vi har gjort som beskriver lite resten av den här veckan. För det kommer lite ytterligare rapporter. Bland annat idag så kommer Spotify som kommer under Stockholmsbörsens öppning innan den amerikanska öppningen. Det blir spännande. Sen kommer SpaceX såklart. Det blir ett stort event. Det är deras första rapport efter notering. Men vi har en del andra svenska bolag också som faktiskt kommer. Vi har Coffee Stain och Paradox på torsdag. 2 ytterligare spelbolag. Ja, som också haft det lite tufft. Och sen, Coffee Stain är också en avknoppning, precis som Asmodee då, från Embracer. Där Asmodee är den lysande stjärnan i den gamla konglomeratet egentligen. Ja. Coffee Stain tycker jag ser ganska intressant ut. Det är ganska billigt. Har ändå liksom en ganska bra, tycker jag, syn på spelutveckling när man verkligen håller i pengarna. Det är inte de här vidlyftiga projekten som Paradox andra sedan ägnade sig åt ett tag här för att lägga ner och gjort stora nedskrivningar. Som de också har vänt tillbaka till så att det är kärnaffären. Så att jag tror ändå det är 2 av de bättre spelbolagen vi har på börsen det här. Men det är en tuff bransch, riktigt tuff bransch. Vi får se om de kan få fart på grejerna, för kursutvecklingen har inte varit bra. Nej, alltså vi har ju MAG och vi har Enad 7, MTG, Stillfront, G5, Embracer. De gör ju lite olika typer av spel. Men jag bara noterade att jag jobbade tidigare på King som gjorde Candy Crush och Sebastian Knutsson gick vidare och just skulle göra om reptricket igen. Han kallade det för Queen Digital Entertainment. Och han drog in 350 miljoner i riskkapital och skulle satsa på mobilspel. Men han har dragit ur pluggen och sagt att det går inte. Det är för svårt. Det är för dyrt att förvärva spelare framförallt. Så det går inte att göra samma sak som han gjorde för några år sedan. Nej, det och sen också avgifterna som App Store eller Google Play tar. Där ser vi G5 till exempel satsar på sin egen butik i ganska stor utsträckning med hygglig framgång också. Dessvärre har inte spelen samma framgång, så att där har en rörelsemarginal som nu är det på 4%. Stora centrala kostnader, så man kan ju tänka sig lite förvärv också. MAG har också gått jättedåligt. Ja. Ett bolag, stor kassa, stor overhead. Så att precis som i fastighetssektorn tycker jag att det borde kunna se en del samgåenden eller nya bud. Jag kommer ihåg vilken fight som Spotify också har haft mot App Store till exempel, där man har tycker att det är jobbigt att man tar 30% av alla intäkterna och försöker skapa prenumerationer utanför liksom, systemet och sådär. Ja, det är en rejäl slant som försvinner den vägen. Epic Games har haft den där striden. Ja. Sen på fredag så kommer Take-Two Interactive, tror jag. Och det är de som gör Grand Theft Auto. 6 nu då. Ja. Och det är ett väldigt förväntningarna är skyhöga på det spelet förstås. Men jag vet inte exakt hur det ligger till nu. Det har jag släppt det i förhanden, men jag har inte hunnit kolla några. Nej, precis. Så det blir väl en stor händelse i spelbranschen. Men generellt sett så kan man väl säga, som du säger, det verkar svårt och tufft för den här branschen. Men kanske att vi kan få se, som du säger, strukturaffärer eller något annat. Det tror jag. Men sen är det just den här baksmällan efter pandemin när det satsades så enormt mycket alla spelstudios då. Men nu är det istället att man kanske kan effektivisera, göra vissa delar med AI och få en kostnadseffektiv produktion. Så att det kanske kan bli ett lyft för vissa som gör det på rätt sätt också. Ja. Ja, det verkar väldigt muntra miner på börsen i alla fall. Nu är bredare index upp över 1%. Asmodee fortsätter upp 7,6%. AstraZeneca rekylerar.
Och vi har en rad gröna prickar på börsskärmen. Det är väl bara Evolution, H&M och Essity egentligen som backar idag. Så att, ja, nya rekord igen. Vår bud i spelsektorn där och kanske får ett tråkigt bud i Evolution om något då, i och med Kenneth Dartick över budpliktsgränsen här då. Just det. Och man har, är det 4 veckor man har på sig innan man behöver meddela vad man tänker göra? Eller? Exakt, han kan ju sälja ner aktier och hoppa, alltså avstå från att lägga bud, eller så lägger han ju då ett budpliktsbud som ofta är ganska snålt. Jag ser inte liksom rationalen här. Aktien handlades ju upp 7% på den här uppgiften, så man skulle förvänta sig ett högt bud, men jag tror inte han kommer lägga något högt bud. Han kommer fortsätta att tugga i sig Evolution steg för steg. Så han vill i sådana fall bara komma över den här gränsen, kan köpa obehindrat i marknaden igen. Så. Just det. Jag såg att det var en ny flaggning i Evolution idag. Det var de själva som hade flaggat för 5% av egna aktier då. Så de köper ju tillbaka ganska aggressivt själva också. Ja, verkligen. Det är ett enormt återköpsprogram. Man har till och med gjort så att man har till och med tagit upp en kreditlina för att kunna brygga det här. Det är inte bara kassan man återköper. Ja, det blir väldigt spännande att följa och se vad Dart ska göra. Tack för att ni har tittat den här morgonen. Välkomna till Börslunch 11.45. Då ska vi prata krypto. Tack för idag. Hej! Du vet väl om att vi på EFN ger dig ekonominyheter hela dagen, inte bara här i podden. Om du vill förstå vad som händer bakom rubrikerna är Finansmagasinet för dig. Här hittar du aktuella berättelser, skarpa perspektiv och förklaringar om börs, finans, näringsliv och ekonomisk vetenskap från några av Sveriges bästa skribenter. Just nu får du Finansmagasinet i 3 månader för 19 kronor i månaden. Prenumerera nu. Det här var en produktion från EFN. Tillfällig ansvarig utgivare Erik Emanuelsson.